Hi, welcome to Songs It on Art. Me, Annika Göran Rodell, my vlog about artful leadership for change and conversations on the blue sofa together with my mother, Gerd Göran, artist, 104 years old. God morgon. God morgon. Var är du idag? I dina tankar? Ja, jag är i ett beslut. Är du? Ja. Som jag faktiskt har fattat genom att jag hörde ett sommarprogram. Oj då, vad spännande. Ja. Det var, jag tror hette han Bo Landin. Han talade om vattnet. Bo Landin eller Bo Widén eller... Ja, han... Biolog tror jag han var. Ja, biolog. Det har varit många fina sommarprogram tycker jag. Bland annat detta. Och det grep mig så för att han talade om att allt det vatten vi har, det är samma vatten som gamla greker och alla har haft. Det är samma vatten som jorden skapades i Big Bang. Ja, det är alltid samma vatten. Och då kände man, det här får man inte förstöra. Var och en måste göra det på sitt sätt. Tänk, jag ska bara berätta innan du fortsätter. När jag gjorde en utställning i Grythyttan för många år sedan. Ja. Så fick jag en glasblåsare och göra en stor glasbubbla. Ja. Och i den satte jag en växt med jord och tillräckligt med vatten. Och så satte jag igen den där. Ja. Då blev den som en eget system. Man behövde aldrig vattna den där. Den fortsatte leva. Till slut blev den ju så stor så det gick inte, skulle kunna växt i den här växten. Och den bara levde i vattnet. Den levde med jorden och luften och vattnet som fanns i den glaskupan. Och så är det ju med jorden också. Den hänger ju i det här vakuummörka himlen. Ja. Det finns bara det som finns här. Ja, detta klot som far omkring. Den luft vi har, det vatten vi har, det är det vi har. Ja. Mm. Och vad är det du ska göra? Ja, men det är så att jag har lite grann hjälpt till att förstöra vattnet, kom jag på mig. Genom att jag har färgat mitt hår. Och jag tror att det där, och det var rött och härligt. Men jag tror att det har sina gifter. Det är inte ofarligt och det rinner ner och någonstans kommer det ut i vattnet. Så det ska jag inte fortsätta med. Så jag ska inte avsluta mitt hår med detta röda hår utan... Nu ska det bli vitt då? Nu ska det vara helt naturligt vad jag är. Ja, du är helt vit ser jag. Är jag på väg nu? Ja, du är bara helt vit. Är jag det nu? Här framme är du helt vit. Ja, det är alldeles vitt. Ja. Och hur är det här bakåt? Och håller det kvar lite där? Ja, du är röd förresten. Men precis 1,5 centimeter är du helt vit. Ja, så kommer det att bli. Jaha, vad spännande. Ja, men vet du vad jag tycker är ganska intressant då? För det är ju synkronistiskt det här. Vet du varför? Nej. Jag har bestämt mig för samma sak. Nej, men vad märkligt. Jag ska inte bleka mitt hår längre. För jag var ju ljus när jag var ung. Ja. Nu är jag inte ljus längre utan jag börjar bli ganska mörk under. Vad är din orsak? Det är samma sak. Det är, när jag pratade med min frisör sist så frågade jag, vad gör du med alla de här sakerna som du har i mitt hår? Ja, det som är kvar det måste till deponin för det är så giftigt för naturen. Nej, men är det så giftigt? Alltså det måste, inte till deponin men det är så giftigt så det måste tas om hand. Man måste lämna ifrån sig det på farligt avfall. Nej, men... Och då tänkte jag, det här kan inte jag hålla på med. Och sen tänkte jag också att jag tror att det kommer att bli fler och fler saker vi behöver fundera på om vi verkligen behöver göra i våra liv. Och då tänkte jag att det kan vara ett bra sätt att öva sig på. För jag kan samtidigt tänka att det kommer bli svårt att inte vara den här ljusa. För jag tycker att det är jag liksom. Ja. Men då får jag bli någon annan som jag inte vet vem jag är.
Då får vi bli det tillsammans då. Ja, men det är ju, det tycker jag faktiskt var någonting att prata om, att vi fick detta på, det är ju ett budskap som kom till oss. Vad konstigt. Ja, det tycker jag. Det var synkronistiskt. Ja, men jag måste också säga att orsaken, det var ju mitt härliga barnbarn Max som är konstnär och kom med röd färg. Nu ska mormor få en härlig färg. Och jag har levt med det, jag tyckte det var så roligt. Men kära Max, nu får vi tänka på... Ja, men det blir en annan. Du blir ljusårig och jag blir mörkårig. Ja, men ja, det här blir mer intressant än man kunde tänka sig. Vad spännande. Ja. Fortsättning följer. Ja, vad mer kan vi göra åt vår jord? Vad mer kan vi göra? Ja. Det kan vi prata om. Ja. Thank you for being with us. And we hope you will be back together with us next week. Bye. Bye.